God morgon! Varmt välkomna till årets vd-webbinarie. Det här är det fjärde av 6 livesända webbinarier vi har under året. Utmärkelsen årets vd firar 10-årsjubileum. Och det tycker vi är riktigt roligt och häftigt. Och vi ser fram emot att få dela ut priset utmärkelsen årets vd 2021 vid en stor gala den 11 november i Stockholm. Ja, det hoppas vi i alla fall på. Inget är ju riktigt säkert i dessa tider vi lever på. Men förhoppningar kring vaccinering och minskad smittspridning, ja, vi tror på att vi ska kunna få mötas och liksom umgås lite igen på riktigt där den 11 november. Jag tycker det är jätteroligt att det är så många som är med oss här idag på morgonen. Det är faktiskt rekord för oss på webbinariet med över 300 deltagare. Så väldigt roligt. Och tack för att du vill dela din tid tillsammans med oss. Temat idag är ledarskap i en ny tid, post-corona. Det övergripande temat för årets vd 2021, det är det mänskliga ledarskapet. Intresset för mening och tillhörighet har ju exploderat det året vi har haft bakom oss. Och det hänger naturligtvis samman med den kris vi har upplevt i och med coronapandemin. Nu börjar vi se ljuset i tunneln och kan börja blicka framåt. Vi vet var vi har varit och vi har dragit en del erfarenheter, men vi vet inte riktigt var vi är på väg. Och det är i den kontexten vi vill se det här webbinariet. Vilka utmaningar kommer att ställas på ledarskapet i en ny tid post-corona? Kommer det ställas andra krav än tidigare? Och vilka kompetenser kommer att krävas för att klara av att leda i de här nya förutsättningarna? Ja, det ska vi bland annat samtala om med våra spännande gäster som är här idag. Och det är Åsa Bergman, vd på Sweco, som är Europas ledande arkitektur- och teknikkonsult. Åsa utsågs 2019 till näringslivets mäktigaste kvinna. Och 2020 tilldelades hon IVAs utmärkelse guldmedaljen för gott ledarskap och utveckling genom sitt område. Rickard Josefsson är vd på Avanza Bank. Rickard har tillsammans med sitt Avanza vunnit årets nöjdaste kunder i kategorin sparare 2020 och dessutom fått utmärkelsen årets bank för tredje året i rad. Rickard sitter idag i en rad bolagsstyrelser bland annat inom Avanza-sfären. Vi har också glädjen att ha som gäst Hanna Eidem, chefrekryterare och partner på Brightmill som är en av Sveriges ledande interimbyråer och tillika huvudpartner till årets vd. Mitt namn är Per Winblad, jag är chefredaktör för motivation.se och det är också vi som är instiftade av utmärkelsen årets vd. Syftet med priset är ju att uppmärksamma och premiera goda förebilder bland Sveriges vd:ar. Genom det goda exemplets makt vill vi vara med och påverka utvecklingen mot ett mer värderingsdrivet ledarskap och ett långsiktigt hållbart näringsliv. Idag har vi tänkt att direkt sända fram till klockan 9 och än en gång känner er varmt välkomna. Vi drar igång direkt med att värma upp. Det är nämligen så att jag vill be er också att ladda ner den officiella årets vd-appen om ni inte har gjort det redan. Så ta fram din mobil och sök på årets vd i din telefons app store och var beredd på att vi kommer att föra en del dialog tillsammans med er. Så det är viktigt för oss att få lite input från er på en rad frågor och sen ska vi se hur vi kan ta tillvara på det. Så som sagt, var förberedda för det. Ni får gärna reda på sociala medier förstås också med hashtag motivation.se och årets vd så är vi ju tacksamma för det. Så rakt in då i dagens första appfråga. Så om du går in i appen och trycker på dialog som du ser i den vänstra kolumnen och längst uppe till höger finns det en sån här uppdateringspil. När den är klickad på då är det ready to go. Och i den här första frågan så har vi listat 6 stycken utmaningar som vi vill be dig att ge en input på och att prioritera i viktighetsgrad. Det är så kallad drag and drop så du kan flytta de här olika sakerna. Och de olika områden vi har nämnt kan jag nämna här också. Alltså hur manövrera i det nya digitala landskapet. Leda i allt snabbare förändringar både i samhället och arbetslivet. Attrahera rätt kompetens. Upptäcka och hantera medarbetares psykiska ohälsa. Kontorets roll och funktion, hur man håller ihop teamet och skapar vi-känsla. Ja, det finns många utmaningar. Här är några som vi har plockat fram och du får hjälpa oss att prioritera vilka ni ser som de viktigaste. Så fram med mobilerna och så kör vi igång. Välkomna! Ja.
Ja, och välkomna framförallt säger jag också till våra gäster här idag. Så roligt att se er här. Och härligt att ändå kunna mötas lite. Vi är ju så här någon mellansteg mellan att faktiskt kunna... Det blir ju fortfarande lite såna här saker och så. Men det känns ändå stimulerande att kunna göra det. Och vi sitter dessutom i spännande lokaler. Det kanske man inte ser när man tittar in i studion här. Men det här är ju... Vi sitter i Stockholms byggnadsförening som då har en väldigt speciell... Jag kan läsa lite grann här. De har då en... har originaldesign från 30- och 40-talet med kända designer som Alvar Aalto och Sven Markelius. Kanske några känner igen också. Nåväl, det är inte det vi ska ägna oss åt nu, utan vi ska ju direkt gå in på några saker. Men innan vi gör det så vore det lite roligt att höra kanske mera egna ord lite grann, vilka som sitter runt bordet. Jag har ju presenterat det vidare. Om vi får börja med dig, Åsa. Vem är Åsa? Ja, jag är vd för ett stort bolag som jobbar med projekt i hela världen, samhällsbyggnadsprojekt. Jag har jobbat och varit intresserad av ledarskap under hela min 30-åriga karriär. Civilingenjör i botten och brinner för ledarskap och har alltid varit extremt intresserad av vad som är det framgångsrika ledarskapet. Och idag leder jag 17 500 arkitekter och ingenjörer över hela Europa. Det är som sagt var Europas största bolag inom vår sektor. Och leder ju verksamheten genom andra chefer. Så att det här temat mänskligt ledarskap, det är liksom in the core av vad jag sysslar med dagligdags. Härligt. Rickard, varsågod. Vem är Rickard? Rickard Josefsson. Jag är vd på Avanza som sagt. Jag har varit det i 3,5, i höst i 4 år. Innan dess var jag vd på Länsförsäkringar Bank i 6 år och sen var jag på SEB i 25 år. Jag brukar säga att ledarskap är liksom det viktigaste du har i ett företag. För att långsiktigt så vill folk jobba i miljöer med bra ledarskap. Jag har varit som sagt i bankbranschen sedan 86 och varit ledare sedan 92-93 oavbrutet. Och jag tror det handlar väldigt mycket om människointresse. Och värderingsstyrt ledarskap också. Att jobba i schyssta företag. Bygga bra kulturer. Och jag brukar aldrig säga att jag blir aldrig bättre än summan av mina medarbetare. Och det handlar om att göra dem framgångsrika. Att skapa förutsättningar för att medarbetare ska nå sin fulla potential. Det brinner jag för varje dag. Ärligt. Sen har jag hört en rykte om att du är en intensiv djurgårdare också. En fanatisk djurgårdare. Ja, det ska vi inte prata vidare om. Nej. Däremot kan jag säga helt klart. Men roligt. Hanna, vem är du? Ja, jag är chefsrekryterare och partner på Brightmill som du nämnde. Och som är en av Sveriges ledande interimsbyråer. Och jag har rört mig från att leda själv till att placera andra ledare hos kunder och jobbar med ledarskap från det perspektivet. Och vi jobbar i de flesta branscher som finns och vi jobbar över hela Sverige. Men mycket med ledarskapsfrågan som alltid är en väldigt viktig faktor när man placerar chefer hos kunder. Säger ni inte att du är djurgårdare också? Jag tänker att jag vilar på hanen och inte svarar på det alls. Ja, det är bra. Vi lämnar det. Vi lämnar det som sagt var. Hörrni, innan vi går vidare så är det lite intressant förstås att se vad vi har fått in för input här på våran fråga. Och då kan vi se att överst i viktighetsgrad hamnar området att leda i allt snabbare förändringar både i samhället och arbetslivet. Tvåa ligger hur man håller ihop teamet och skapar vi-känsla. Attrahera rätt kompetens kommer högt upp. Hur manövrera i det nya digitala landskapet, upptäcka och hantera medarbetares psykiska ohälsa och kontorets roll och funktion. Någon spontan, är det något som sticker ut eller som ni är förvånade över eller sådär? Inte förvånade över, mer en känsla av att vi skulle kunna sitta här hela dagen och så skulle vi kunna prata område för område. Mm. För allt det där är ju extremt viktigt. Men jag tänker att vi kommer väl toucha in på vissa saker. Mm. Ja, om vi inte möjligtvis täcker alla områden under morgonen så kommer vi ju ändå komma in på en hel del av det. Någon annan sak som ni tänker på när ni ser det här? Jag tror att det här leder i allt snabbare förändringar både i samhället och i arbetslivet är väldigt talande för de krav vi ställs inför. Alltså, det är en snabb förändringstakt och ett fungerande ledarskap behöver ta rygg på det. Mm. Sen kan man ju för sig säga också att även om vi inte hade haft pandemin så hade det här varit relevant. Mm. För jag tror att pandemin har egentligen bara
lyft upp frågeställningar, utmaningar som faktiskt fanns innan pandemin. Skapa vidkänsla, att det är rätt kompetens. Så att jag tror att... Och vissa saker har flyttats fram på det sättet. Ja, och inte minst när vi nu pratar det här med mänskligt ledarskap. Det är ju otrolig uppsida av det vi har fått vara med om egentligen. Mm. Hörrni, vi ska gå vidare med detta då och höra lite närmare. Vad skulle ni då säga? Vi har ju nämnt några saker, men vad skulle ni ändå säga då? Om vi ser vår tids stora utmaningar eller största utmaningar så kan det ju vara väldigt, väldigt stort och brett. Men om man kopplar till vad ni befinner er också kanske just med i nuläget men också på lite längre sikt. Åsa, om vi börjar med dig, vad skulle du säga är utmaningarna? Alltså jag skulle vilja säga och tyckte väl att när man tittar på de här svaren så har vi ju väldigt kompetenta och närvarande ledare i publiken. Och det är ju så att vi befinner oss i en förändringarnas tid och vi har varit med om en kris och någonting som vi inte kunde förutse. Och dessutom så de flesta branscher befinner sig ju fortfarande i ett tillstånd där vi inte riktigt vet hur det kommer se ut post-corona. Man vet inte riktigt hur ens affärsmodell eller verksamhet kommer te sig i det så kallade nya normala efter det här. Och det gör ju att alla känner ju, precis som refereras till här, att jag tror att man känner det här att man är i förändring, konstant i förändring. Och att klara av att leda i den förändringen, att klara av att skapa riktning och mål, för vi behöver långsiktighet för att förstå vad vi är med om. Det tror jag är den absolut, eller jag upplever att det är den största utmaningen. Att både vara här och nu, men att kunna skapa riktning i ett landskap som konstant förändras. Och det krävs ju att man förstår sig på förändringsledning och lär sig om det. Och att man känner sig trygg i att kunna förhålla sig till att vara flexibel och öppen och kunna fatta beslut och sen säga att nej, men nu måste vi ta omtag här och skapa den typen av arbetsprocesser som passar i förändring. Det skulle jag vilja säga är den absolut största utmaningen som jag ser i ledarskapet just nu. Ja, härligt. Rickard, om du skulle fylla på, vad säger du? Jag håller med Åsa mycket, men det jag tror framförallt är att man måste nu ha ett väldigt öppet sinne. För att jag tycker att jag pratar med folk, jag hör många som jobbar mycket med hur ska det se ut efter corona, när samhället öppnar upp. Och då är det ganska svårt att bestämma det nu. För att jag tror inte, om du frågar medarbetare så här, hur tänker du jobba efter pandemin? Och säger vissa 3 dagar på kontoret, 2 dagar hemma. Men när du står inför realiteten, så kanske det är vissa som vill vara 5 dagar på kontoret eller 2 dagar. Så att jag tror att, och hur ska vårt kontor se ut? Eller, och hur ska vi liksom samlas och mötas? Jag tror att man förhoppningsvis när vi öppnar upp samhället så tror jag att man ska vara försiktig med att bestämma massa policies och hur ska det se ut efter corona. För vi vet inte det. Vi är människor, vi är olika. När vi får de här möjligheterna så kommer vi göra saker som vi inte trodde. Så jag tror att det är flexibilitet. Och den andra stora delen som alltid har funnits i ledarskapet naturligtvis, det är ju att du måste ha en ömsesidig tillit. Jag tror att nu när du är ute, ledare som lever på kontrollbehov, de tror jag är ganska körda om jag ska vara ärlig. För att du måste lita på människor. Och den nya generationen som kommer in, vi är ett ungt företag, Avanza. Jag är inte ung, men många av mina medarbetare är unga. De är värderingsstyrda, de vill vara med i ett sammanhang, de bryr sig mycket om företagskultur. Så att det är... För öppensinne och flexibilitet, tillit, det är jätteviktigt. Och inte ha förutfattade meningar om hur det blir sen. För det enda jag vet är att jag vet inte. Men jag måste hantera det den dagen jag står där. Ja. Tankar? Så du har... Ja. Nej, men jag tror också att det finns konkreta utmaningar som man måste möta i att... Vi har alla tvingats att ställa om i snabb takt till någonting som... i princip för att rädda liv. Och det föranleddes, alltså vi hade inget val. Nu har vi ett val när vi ska gå tillbaka till någonting. Vi kan välja att gå tillbaka hela vägen, så blir det inte för de flesta. Vi kan välja att gå en liten bit, men som Rickard är inne på, vi vet inte var vi hamnar. Och där tror jag också att det finns, när man tittar på en del efterforskningar eller utfrågningar som har gjorts, så märker man att nästan 90% av medarbetarna i verksamheterna vill arbeta fortsatt hemifrån. Men 60% av ledarna vill få tillbaka medarbetarna till kontoret. Där har man ju en ganska konkret utmaning att möta i så här, vad är det nya normala? Och jag tror också att den här digitala omställningen som alla har varit tvungna att göra, den har det tror jag har varit den enkla
saken faktiskt. Nu kommer de här nya utmaningarna i att hitta ett långsiktigt anpassat ledarskap till det här. Och exakt vad det kommer få för form, det får ju tiden utvisa. Om vi skulle utveckla lite grann det, vad det kan tänka ställa för krav där, eller vad det är som i ledarskapet möjligtvis förändras då, eller hur förhållningssätt eller vad det kan vara. Vad skulle ni säga då? Du var inne bland annat på det här med tillit, kontroll. Ska vi utveckla det vidare lite grann? Nej, men jag tror att det är ganska lätt som ledare om du har medarbetarna på ett kontor. Du kan liksom lite management by walking around, du kan gå runt, du kan vara närvarande, du kan prata med folk och du får liksom en kontakt med människor. Det har man ju märkt det här året nu när så många har jobbat hemifrån, att den där spontana närvaron är, måste man tänka på, att liksom kontakta folk på Slack eller Zoom eller vad det nu än är, ringa folk, att jobba på att hålla kontakten som man tog för givet förut. Det tycker jag har varit ett uppvaknande, och det kan man ju märka i den roll man har också, att om man ringer någon på Slack, en produktägare inom Avanza eller någonting, och då blir det så här, oj, vd:n ringer mig. Och så är det bara, då blir det liksom lite allvarligt på något sätt. Hade jag varit på kontoret och produktägaren varit på kontoret och jag bara gått förbi skrivbordet och ställt samma fråga, då blir det lite odramatiskt. Så man måste ju också jobba med att ta mycket kontakter digitalt, även fast man inte har ett ärende. Och sen handlar det ju väldigt mycket om tillit. För att i alla fall min upplevelse är ju att nu när folk har jobbat väldigt mycket hemma, det är ju inte att de har jobbat för lite. Det är ju snarare tvärtom, att folk jobbar för mycket när de jobbar hemma och de får ingen skillnad på vardag, arbetsliv, vardagsliv. Vi ser väldigt många unga människor som bor ganska litet, som har ett, du vet, 1,5 meter till kontoret. Det blir också just psykisk ohälsa, må dåligt, och plocka upp de signalerna är ju klart svårare i en endimensionellt digitalt möte än när man kan sitta med någon och se kroppsspråk etc. Så att... Och då kommer jag tillbaka till vad jag tror är viktigt. Det är att ha den här nyfikenheten, människointresset, vara nyfiken på människors drivkrafter. Och framförallt den ömsesidiga tilliten. För vi pratar mycket om tillit utifrån att vi ledare måste ha en tillit till våra medarbetare. Men vi måste ju också bygga ett ledarskap där medarbetarna har tillit till sin ledare. Att den känner sig trygg, att Åsa är vd på Sweco, det känns bra, det är en trygghet för medarbetarna. Och det är ju något man förtjänar, eller hur? Så brukar vi säga. Absolut, förtroende förtjänar man. Absolut. Och så känner du igen dig i ja, detta? Eller vad jag känner igen mig. Men, och om jag tittar på den miljön som jag kommer ifrån då, så har vi ett väldigt decentraliserat ansvar. Och vi har liksom högutbildade, ansvarstagande medarbetare, och det gör ju att det bygger ju, hela grunden på Sweco bygger ju på att vi har ansvar långt ut i organisationen och att man liksom litar på att det fungerar. Och precis som Rickard säger, skulle jag sitta och veta allting så skulle vi gå snett nu. Så jag är lyckligt lottad i att jag har 1500 team och teamchefer som är ute i våran miljö där projekten finns och där kunderna finns, som gör valen. Och att våga lita på det och interagera liksom med sin organisation, det tror jag är otroligt viktigt. En annan sak som för att lägga till på det som är sagt här innan, det är ju att när vi mätte motivationen på Sweco bland alla våra 17 000 medarbetare, så hade vi en extremt hög motivation när vi gick in i pandemin. Efter den här första krisen när vi ställde om till att jobba i mer liksom hemmamiljö eller remote miljö, så hade vi också hög motivation. Och vi har också tränat alla våra chefer i att leda bättre på distans. Men det som hände under hösten här var ju att man förväntade sig och ville komma tillbaka till det mer normala. Och då ser vi att motivationen har gått ner. Och det är väl en stor utmaning i att just att som Rickard refererar till, att privatlivet och yrkeslivet på något sätt kliver ihop här. Och du som chef kan ju kontrollera den goda arbetsplatsen, du kan kontrollera det goda ledarskapet, du kan kontrollera liksom förmåner runt, utveckling, du kan kontrollera samtalet, men du kan inte kontrollera hemmamiljön och relationen runt hemmamiljön. Mm. Och det ser vi har hänt. Så motivationen och att vara kvar i det en stund och fundera på hur skapar man motivation? Och då är jag tillbaka till att du som ledare måste fundera kring hur skapar du den här riktningen? Alltså hur skapar du liksom purposeet, syftet med din verksamhet? Hur får du känslan i dina medarbetare att de är med i ett sammanhang? De vet vart vi är på väg. De
kan skapa tilltro till dig som ledare. Det finns tydlighet i det som kommuniceras och sägs. En annan sak som är viktig för att känna sig till, alltså att man tillhör och att man är förankrad och känner motivation, är ju att man har någon form av samhörighet. Så att lära sig de här metoderna som Rickard pratar om, att connecta med sina medarbetare, att skapa interaktionen mellan chef och medarbetare, men också i teamet. För medarbetarskapet, alltså relationen mellan medarbetare, är också extremt viktigt. Så jag tror att forska på vad som driver motivation, och i min värld är det just purpose och långsiktighet och förstå vad man är med och bidrar till. Det handlar om den personliga utvecklingen, att hela tiden få förflytta sig och lära nytt. Och så handlar det om att vara med i ett sammanhang och känna att man tillhör ett team. Och de tre sakerna måste man jobba hårdare med, enligt mitt sätt att se det, i de här nya förutsättningarna. Och då är man ju åter där igen, att vara så intresserad av ledarskap så att man tittar in i det och lär sig hur man ska jobba som chef och ledare. Och jag håller med om allt. Öppen i sinnet, nyfiken, ha det pågående samtalet och vara liksom flexibel i sitt sätt. Det är för mig det moderna ledarskapet, och det är också ett ledarskap som jag tror passar under alla förutsättningar. Och sen är det olika svårt bara om man är i en kris eller om man är i den här ständiga förändringen eller förflyttningen eller så. Jag tillägger det, tror jag, för att jag tror ju helt ovetenskapligt att företag som gick in i pandemin med stark företagskultur, decentraliserat beslutsfattande och högt engagemang, de har hanterat pandemin mycket, mycket bättre. För att det har funnits ett ansvarstagande, liksom nästan liksom kärleken till Avanza. Vi måste vårda vårt Avanza under den här krisen, även fast vi jobbar på distans. Och sen den andra perspektivet som jag tycker man inte får glömma bort är att det finns ju företag som vi har ju gått väldigt bra under krisen. Vi har ju onboardat 140 personer på distans. Vi har ju människor som aldrig har liksom knappt varit, de har varit inne och hämtat en dator och sen suttit hemma och jobbat i ett år som nyanställda. Så det är också viktigt i de här att man fortsätter med introduktionsutbildningar och man gör allt det här. Man har AV-gruppmöten, månadsmöten, och sen får man leva med att det är digitalt. Får jag kommentera på en sak som Hanna sa här, att det här med att man, när man frågar medarbetare så vill man vara kvar i den miljön man är nu, och när man frågar chef och ledare så vill man få tillbaka sina medarbetare. Jag har jättemycket exempel från vår miljö där man precis känner det där, att det här fungerar väldigt bra. Liksom. Vi genererar ut resultat, vi har kvalitet, vi tycker att det här fungerar väldigt väl. Och så ställs man som ledare inför att göra de här valen. Ska vi fortsätta så här eller ska vi liksom jobba tillsammans? Och jag har så många exempel på där man som chef och ledare säger så här, nej, men vi ska ha det här mötet fysiskt. Och sen efteråt säger medarbetarna så här, att alltså, det här var det bästa. Det här gav så mycket energi. Det här liksom skapar den här kreativiteten, det här projektarbetet, den här interaktionen, känslan av att vi faktiskt möts. Så jag tror att vi det finns en risk att vi har blivit lite bekväma för att vi ser att det funkar och att vi inte kan mäta effekten. Och att vi kanske som ledare måste faktiskt bestämma oss för att nu tycker jag att vi ska sitta här samman. Ja. För att det har gått ett år och lite till nu. Ja. Och på kort sikt kan man se att man kan se då att det har gått resultat, leveranserna har funkat. Det har vi, alla har liksom taggat upp och i det här liksom, alla har på något sätt flyttat fram sig. Men som du säger, vad händer om man ser det framåt? Hanna, vad har du för input och tankar kring det? Jag tänker att man kanske också har suttit mycket i funderingar kring att det här är en begränsad tid. Vi manövrerar i det här och vi vet att vi ser ett slut på det här, men det förefaller ju faktiskt som att det inte kommer bli så, utan vi kommer ta oss in i det nya, och då behöver man ju hitta liksom långsiktiga strategier. Jag tycker det är så här glädjande att höra att ni har utbildat chefer i distansledarskap, för att jag tror också att många har lite grann lämnats vind för våg. Man har siktat på det här digitala, att få det att funka, att få tekniken att funka, och så har man glömt det här ledarskapsbiten, och att det ställer faktiskt lite grann andra krav att leda på distans än att göra det fysiskt. Man kan ju tycka att det är logiskt hur man ska förhålla sig. Men vi märker ju, och vi har ju 1500 chefer på olika nivåer. Och vi märker ju att många av dem har aldrig varit med om att leda en gruppering som inte de har nära sig. Och det du pratar om där, Rickard, med att liksom management by walking around och kaffeautomaten och det där som är så viktigt. Helt plötsligt sätts de i en situation då
de har inga runt sig. Och hur gör man då? Alltså det är klart att det går att räkna ut, men det tror jag är extremt viktigt om man ska ha den typen av arbetsmiljö och aldrig haft den innan, att man faktiskt jobbar med den frågan. Och där läste jag också en undersökning som var lite lustig, där det var, jag tror det var liksom 60% av ledarna som upplevde att de hade låg eller ingen kompetens i att leda på distans. Mm. Men upplevelsen bland medarbetarna, den var gott över 70% att man upplevde att man hade fått ett gott stöd i sitt distansledarskap. Mm. Så att där finns det också en diskrepans mellan hur man kanske, vad man också som ledare ställer för krav på sig själv och vad det upplevda ledarskapet är. Mm. Och kanske kan man säga också att vi har synliggjort kanske en hel del medarbetare som annars har varit i bakgrunden genom att trots allt vi har haft våra teammöten eller Zoom-möten eller annat och liksom flera har kommit till tal, så vi har frågat lite hur de har mått och vi har varit, liksom det har varit en viktig fråga för oss att se hur har du det egentligen. Så här är på något sätt kanske vi ändå har också tillgodosett det här med att alla medarbetare vill vara sedda och bekräftade. Naturligtvis mötas blir en helt, som vi säger, en helt annan aspekt på det. Men jag har en känsla ändå utav att det är fler som har låtit fler komma in och finnas med samtidigt. Det är min förhoppning när jag har sett de här olika aspekterna. Sen så tror jag som Rickard att det här med att man bestämmer sig för precis hur det ska fungera post-corona, det kanske passar vissa bolag. För det läser man att vissa bestämmer sig för en viss policy. Sådär. I våran decentraliserade miljö, jag ser det här som en möjliggörare. Jag ser det som att det handlar om flexibilitet och anpassning i relation till vilken typ av arbetsuppgifter vi har. Vi jobbar ju med liksom lösningar för samhället och det är mycket kreativa processer. Våra arkitekter och ingenjörer ska tillsammans hitta lösningar för det framtida samhället som kanske inte har funnits innan. Och då krävs det att man sitter tillsammans i många sammanhang. Och då gör vissa det valet. Jag tror att vi kommer att team som bestämmer sig för att vi måste alltid sitta ihop. Vi kommer att team som bestämmer sig för att man behöver träffas en dag i veckan. Mm. Men just att det handlar mer om att det är en möjliggörare än någonting annat. Ja. Och att man själva kanske hittar vad är bäst för oss. Så att säga. Ja, ökat utrymme för flexibilitet. Ja. Alltså absolut. Och sen tror jag inte man som vd ska tro att det här ska jag bestämma hur vi ska jobba post-corona. Det måste vara de olika. Vi har 26 utvecklingsteam. De måste ju se till att det funkar för dem. Och då kan det precis bli så här att ja, men på den här typen av workshop då gör vi fysiskt. Och det är liksom, då måste man vara där. Den här typen så kan vi köra hemifrån. Och den här, och något annat typ hittar en annan lösning. Så jag tror att det kommer vara väldigt, väldigt svårt om man tror att one size fits all för ett företag. Och det spelar ingen roll om det är 100 anställda tror jag, eller 17 500. Utan här måste ju medarbetarnas input. Och det intressanta med det här tycker jag också är att vi märker ju som rekryterare rätt mycket just nu att den här frågan kommer upp i rekryteringsprocesser. Kommer jag ha möjlighet att jobba hemifrån post-corona om jag accepterar ett jobb hos er? Så att det finns ju många. Alltså den kravbilden kommer ju från medarbetarna. Och det där är ju faktiskt en sån här breaking point för många. Ja. Jag också tror jag kvinnor mellan 30 och 50. Mm. Att många tackar nej till ett jobb om möjligheten inte ges att faktiskt kunna arbeta på distans, åtminstone delvis. Så det där är ju, det där handlar ju faktiskt om att kunna attrahera kompetens. Mm. Och det finns ju en annan del i det där, och det är det att du kan ju utvidga din geografi i rekrytering. Mm. För normalt sett så kanske folk kan tänka sig att pendla en timme till och från jobbet, men om du bara behöver vara på kontoret 2 dagar i veckan, ja, då kan du kanske tänka dig att pendla lite längre tid, eller om du tänker vara där en dag i veckan, så då har du ju också en rekryteringsbas som ökar tack vare att vi får mer flexibilitet. Passar det bra nu när många vill vara ute på landet dessutom och jobba därifrån. Hörrni, vi ska vända oss till ni är väl kvar där ute? Man har ju ingen koll riktigt i de här situationerna, men jag hoppas ni inte har somnat in det här med de här spännande situationer vi pratar om, för det är ju utmaningar, men skulle jag säga också enorma möjligheter. Hörrni, om jag hostar till lite. Så har jag redan berättat för gästerna här idag att jag har både tagit vaccin och jag har dessutom testat mig och det var negativt, vilket är positivt. Så att det är mer bara en liten efterhängsam förkylning som hänger i lite grann. Hörrni, dagens andra appfråga. Nu ska ni få vara på bettet här igen. Så fram med mobilerna, öppna årets vd-appen, titta i menyn på dialog, uppdatera uppe till höger för då kommer nästa fråga dyka upp. Och den fråga vi ställer då, det är vilka kompetenser kommer att krävas för att klara av att leda under dessa nya förutsättningar? Så ta fram mobilen, blir spännande att se vad ni har att säga. Ja, det kan man väl undra över. Upplever ni att det är det några förändrade
Vi ska ju höra lite grann närmare ändå. Alltså, men är det något behov av förändrade kompetenser? Eller vad ser ni? Hanna, du som blir den andra kravbild nu på interimcheferna? Eller om vi ser kompetenser bredare också i företaget? Nej, jag tror inte att det blir. Däremot så tror jag kanske att vissa, att det kommer finnas krav på att vissa redan efterfrågade kompetenser förstärks. Alltså jag kan tänka mig i det här som vi har varit inne lite grann på, att vi förlorar en dimension när vi bara möts digitalt. Alltså det kommer ställa ökade krav på kommunikativ förmåga, tror jag, och hitta nya vägar framåt där. Den här 10 000 kronors frågan, vad som är den nya kaffeautomaten i hur man skapar liksom kreativitet och en löpande dialog. Jag tror också att det kommer ställa ännu högre krav på det som, ja, men i linje med det här, det mänskliga ledarskapet. Att vara en lyhörd ledare för individens specifika förutsättningar. Kortfattat. Ja, härligt. Jag vet inte om ni har någon kommentar. Det börjar dyka upp lite grann annars input här också. Mm. Mm. Ja. Nej, men jag tänker att precis som Hanna säger, att för mig liksom anledningen till att vi sitter här är ju en grundtro i vilket ledarskap som är det moderna ledarskapet och det framåtlutade ledarskapet som klarar av att leda förflyttning, förändring och förbättring. Och det stämmer ju med allting som vi har pratat om. Och det är klart att kompetensmässigt så kommer det vara nytt för några om man vill leda på det här sättet. Och man kommer vara tvungen kanske att ge sig ut utanför sin comfort zone. För som Rickard sa inledningsvis, det här med att om man har baserat sitt ledarskap på att man måste ha kontroll, så handlar det ju det här ledarskapet och det framgångsrika ledarskapet enligt mig väldigt mycket om att, och det här kopplat till post-corona eller vad vi nu är i för tid, om just att kunna bygga förtroende och tillitsfulla relationer och så släppa kontrollen. Mm. Det innebär inte att du inte så att säga har koll på din verksamhet, för du kan jobba med att kontrollera KPI:er och ha uppföljningar, men du gör det på ett sätt där du hela tiden jobbar med en förtroendefull relation och du gör det på ett tryggt och supporterande sätt. Så det handlar mer om liksom coaching och feedback och uppföljning i ett samtal för att just skapa den här närheten i relationerna hela tiden. Det dyker upp något, vi säger koppling till det. Kan vi se, Rickard, om du kommenterar någonting? Det stod, om vi scrollar lite grann så kan vi se tydlig kommunikation, teamkänsla, oavsett location, ja. Lärandepotential, kommunikativ förmåga. Det var en som kom där, var nyfikenhet på hur andra människor fungerar. Mm. Den tror jag är så otroligt viktig. Mm. Att i den här moderna miljön. Eller den, hur får man till det, skulle du säga? Är det, föds man nyfiken eller kan man lära sig? Ja, jag kanske är Sverige kyrkan. Men jag tror det där med att ha en oerhört människointresse och nyfikenhet på andra människor, det är till viss del en egenskap som det är ganska medfödd, tror jag. Att ha den där liksom brinnande tanken på och liksom nyfiken på vilken kontext lever den människan i, vad är den personens drivkrafter. Liksom, det där tror jag att man någonstans har med sig lite grann. Sen kan man naturligtvis öva på det etc. Men lite grann tror jag att det finns ledaregenskaper som är talang. Och om jag får bygga på det, så är det ju också så att intresset för sig, liksom, i relation för sig själv, att vara intresserad av att få feedback. Mm. Hur fungerar jag som chef och ledare? Mm. Alltså och titta på sig själv och hålla på med den reflektionen för att fundera i hur leder jag egentligen? Hur mycket känner jag? Är det otäckt att tappa kontrollen? Är det så? Och jag tror ju mycket på att kunna kombinera det här ledarskapet som framkommer i våra diskussioner och här ihop med att ha koll på sin verksamhet. För jag brukar få frågan, 80 000 pågående projekt och 17 500 människor, börsnoterat bolag. Sover du på nätterna, Åsa? Och det gör jag ju, för att jag har så många chefer, vi har en tydlig övningsstruktur, så vi följer upp vår verksamhet, vi kontrollerar alla våra projekt månatligt, men det handlar ju mer om hur man gör det och i vilken kontext man gör det.
Kan man säga då, för det dök ju upp här också, både tillit och mod fanns med. Om man tar att vara öppen för feedback, att släppa garden lite om man säger så, och vara mer mänsklig, att inte luta sig mot en roll eller titel utan att på något sätt gå in i situationen som människa. Mm. Det är ju också någonting som inte alla har tillgång till. Det också kräver det mod, om man skulle säga så, att faktiskt våga vara sårbar. Någon kommentar på det? Men ledarskap handlar ju om relationer, tänker jag. Relationer människor emellan. Det är ju, vi är människor på alla plan, och mötet, det är där ledarskapet uppstår. Och jag tror att det här med att man liksom pratar om kontroll, alltså det är ju ett ganska negativt laddat ord. Och jag tänker att om man istället pratar prestation, de allra flesta medarbetarna vill leverera, man vill prestera, man vill kunna mätas och bli uppföljd på sina resultat. Och det finns ju massa positiva sätt att göra det på, i en trygg, i en relationellt fungerande setup istället, som inte handlar om kontroll utan som handlar om utveckling. Och sen tror jag också att det finns en annan del här. Vem leder vem? Jag brukar tänka, jag hade i måndags ett möte med en CTO och CIO, och vi höll på med massa IT-frågor. Det är ju de som leder mig. Mm. Mm. För jag kan ju så otroligt mycket mindre om det området än vad de kan. Så att det är jag som ställer frågorna. Det är jag som, alltså, de leder mig i mötet och utbildar mig och få mig att förstå. Ja. Så där är ju de ledare över mig, skulle jag säga. Och det där tror jag att... Och den där gamla bilden om att chefer skulle veta mest eller tycka och tänka, den är ju väldigt förlegad. Det bygger ju också, tror jag, på att framtidens ledarskap bygger på allt det här med tillit. Men det finns ju en sak som du måste ha för det, och det är lite egen grundtrygghet. Du måste ju vara liksom trygg i att kunna säga till IT-chefen, du, jag fattar ingenting. Kan inte du förklara det här för mig? Mm. Det är också liksom... Ja. Kan man säga det här med relationer, för jag tycker det är intressant att på något sätt så är det som att vi det krävs ju en viss mognad, det krävs en viss kännedom om sig och hur man ser andra människor och så vidare. Men samtidigt ser vi att det är allt viktigare i kund, i leveransen, det är allt viktigare i teamet, det är allt viktigare i våra möten en och en och så vidare. Det är ju ganska fascinerande att vi ändå tycks gå i en riktning där vi ser det här som verkligen viktigt. Ja, och det gläder ju mig. Jag har alltid trott på det här med att bygga starka team och att förlita sig på andras kunskap, och alltid rekrytera de som är bättre än jag själv inom sina olika områden. Och att känslan när man sitter tillsammans med sina kollegor och liksom jobbar och känner att man, det lyfter för att alla bidrar med sitt. Mm. Och så gillar jag det Rickard säger om att faktiskt visa, oavsett vilken roll du har och hur högt upp du är i en organisation, att ha modet att säga det här kan inte jag, eller, för det är ju faktiskt så det är i förändring och i att inte förstå hur framtiden ser ut. Så om man då öppnar upp för att visa sig sårbar, så får du allas bidrag in i den situationen. Men det är klart, kommer du med lösningar och ska bestämma saker och besluta saker hela tiden, så kommer ju människor backa undan och förvänta sig att du ska liksom leverera svaren hela tiden. Och då blir ju oftast de svaren sämre än om du får bidraget från all kompetens tillsammans. Så att det där är ju, tror jag, det jag vet, det är ett extremt framgångsrikt sätt att leda på. Att få alla att kliva fram och ta gemensamt ansvar. Liksom. Jag ler lite när du säger det, för att ibland så kommer ju, det finns ju så här, attestinstruktioner och saker, så ibland måste jag ju godkänna någonting, och det kan vara en IT-investering eller någonting, och köpa hårdvara. Då frågar jag alltid så här, är det här rätt hårdvara för oss att köpa? Absolut. Så du brukar säga att, så nu ska jag fatta ett beslut som du redan har fattat åt mig. Mm-hmm. Ja. Och så ser världen ut. Liksom. Mm. Det finns så många som är så mycket bättre än mig på så många delar i företaget. Och det är det som är styrkan. Ja. Och det här med delaktigheten som uppstår när vi sänker garden, så att säga, och människor får utrymme att vara sedda och lyssna till. Det stärker ju egentligen hela situationen. Jag får bara säga en sak som du sa innan. Vi pratade om det gamla och det nya. Jag började ju jobba som projektledare när jag var 23 år i byggbransch. Och jag har alltid trott på att man måste vara ärlig och transparent. Och det funkade lika bra då. Att säga att jag har den här rollen, jag har fått det här mandatet från den här kunden, jag ska leda det här stora projektet, men jag kan inte det ni kan. Så det är ingen skillnad. Det är kanske någon som försöker testa dig och säger någonting sådär, men
Men så människor har ju alltid varit det de är idag. Ja. Det är bara det att nu har vi det på agendan på ett sätt som, ja, som jag gillar jättemycket. Ja. Och i grunden är det nog så att, jag menar, det här med förtroende och att vara öppen och transparent, det har alltid fungerat egentligen. För relationer har varit viktigt för affärer och business i alla tider. Ja. Men däremot så är det klart att insikten om att vi har haft det kanske byggt på en gammal tradition av hierarkier och sätt att jobba och styra och leda och titlar och allt möjligt. Där nu kanske det är en helt annan situation. Ja, jag tänker också att det är viktigt att det kommer ifrån, även ifrån toppmanagement, den här nyfikenheten och den här öppenheten. Att kunna säga det på den nivån också, när jag vet inte. Då öppnar man ju också upp för att alla andra medarbetare ska våga stå för det. Så man skapar en kultur på så sätt, där nyfikenhet och... Ja, men jag tror att ledarskap handlar ju inte längre om att ha svaren, det handlar om att ha frågan. Ja, precis. Liksom, ja, det är det som är grejen. Ja, det är väl det man ska vara hyggligt duktig på, att veta vilken fråga är det som inte har ställts, som är den relevanta frågan. Exakt. Däremot, för att återknyta till det här med kompetenser, så tror jag ändå att i den här lite nya miljön där kontakten ser lite annorlunda ut och man inte har den här, som du var inne på, att man kan ringa när man ringer en utvecklare. Tar man det vid kaffeautomaten blir det ingen big deal. När man ringer så blir det någonting annat. Alltså att det kommer ställa högre krav på ledarna att förstå individens drivkrafter, också att kopplingen till hemmet och hemmiljön blir viktigare och närmre och spelar större roll. Alltså det finns ju ändå vissa undersökningar som visar på ökad psykisk ohälsa i det här att hemmet och jobbet kopplas mer ihop och att man får en minskad insyn i det när man inte ses. Ja. Så det tror jag också är en kompetens. Och det kopplar jag an till den här nyfikenheten och människointresset. Men att vara lyhörd för det, att lyssna, att ställa den där extra frågan och att faktiskt också få verktyg för att kunna klara av att ställa de frågorna och hantera svaren. Och där har ju vi gjort en sak, för att även om vi är delegerade och sådär så är det kamera på. Man får inte vara med på möten på Avanza internt om man inte slår på kameran. Och det är ju för att alla ska se alla. Mm. Och då ser du ju också att någon... och det är ju lite då man säger det på skämtsamma sätt, att folk inte sitter kvar i pyjamas i klockan 4. Liksom. Mm. Så att vi har sagt att vi kör Slack internt och då är det kamera på. Ja. Hörrni, spännande. Som sagt, vi skulle kunna sitta länge och det skulle vara kul att göra det också. Men vi har fått en hel del input där ändå samtidigt som vi inte har hunnit kanske gå in på. Vi kommer se till att ni får det i efterhand förstås utskickat med och möjligt att det rent av kommer vara i appen att kunna ta del av. För det är mycket bra input och idéer där till hur vi kan tänka och vad vi behöver hantera för, jag menar, som vi säger, komplexiteten och ett antal saker vi har resonerat om. Jag tänkte bara innan vi går in sen vidare till nästa, så att säga, appfrågan. Ni kan ju börja förbereda er där ute om ni vill med telefonen. Men innan dess så tänkte jag också det här med just att bygga företagskultur. Alltså, för här är vi inne på, jag menar, hur vi har jobbat innan kanske. Här kan vi ju ändå ana att det återigen det kommer inte se likadant ut, även om vissa kommer vara fler på kontor, eller mer oftare på kontor eller mindre ofta och så vidare. Men är det några tankar kring vad kommer liksom göra att vi, de här nu som inte har sett det exempelvis på ett år fast de är nyanställda, jag menar, hur ska det här ändå bli så att man inte blir flyktig för att man får inte den där djupare ändå relationen med bolaget och så vidare. Det exemplet där med nya medarbetare, hur ska ni hantera det nu när det liksom... Nej, men vi har en företagskultur som Niklas Storåker, som så att säga var första vdn på Avanza. Han var väldigt tydlig med att han ville skapa ett företag där han själv ville jobba och själv var kund. Och han formulerade våran företagskultur, egentligen dokumenterades den 2006. Och den handlar väldigt, väldigt mycket om inkludering. Det handlar om att hjälpa en kollega, att hjälpa en kund. Det handlar om att vara nytänkande, det handlar om att ta ansvar. Och vi utbildar våra nyanställda medarbetare i vår kultur, vad den står för. Och vi exempelvis exemplifierar vi med situationer där folk inte beter sig på ett Avanza-mässigt sätt och hur ska vi tänka då. Så vi tar det på högsta allvar. Och innan pandemin så hade vi kulturvecka där vi liksom en hel vecka höll på med workshops om vår företagskultur. Och det är ju liksom... Även de som jag har pratat med som aldrig varit på Avanza men började jobba kanske i höstas, de känner det här. För att de kommer in i Zoom-möten med kollegor som pratar om det. Så vi jobbar jättemycket med det. Och sen är det ju så här också att alla företag har en kultur. Det är liksom så är det. Och sen kan du, och tyvärr tror jag många gånger att just när man jobbar med företagskultur, att folk talar om hur de vill att kulturen ska vara. Men för att ta dig dit så måste du veta vad kulturen är. Och jag är lyckligt lottad att jobba i ett företag som har accepterat sin kultur, vilken är en god kultur, i liksom 17, 18, 19 år.
Och då, när jag kommer in i den kulturen så är det ju inte så smart att börja ändra på den om den är positiv, så att säga. Förstärka den positivt. Bara att förstärka den fantastiska kulturen som finns. Och vi har gått så långt, så jag brukar faktiskt säga att investerare ibland, så att vi är en företagskultur som råkar hålla på med finansiella tjänster. Alltså vår kultur skulle kunna vara framgångsrik med någon annan verksamhet. Nu då valde vi bank och finans. Men du, Rickard, av nyfikenhet då, hur har ni ställt om det här onboarding-arbetet? Eller var det, liksom, var det i stora delar digitalt redan innan? Nej, eller det, ni då var ju alla de här introutbildningarna, kulturutbildningarna, allt sånt, det körde vi ju fysiskt, så att säga. Men det ställde vi ganska blixtsnabbt om till att köra digitalt. Och det har funkat? Det har funkat, absolut. Jag tycker, där kan man ju säga pandemin, det blir lite... Jag tycker att det blir så mycket roligare att stå i en sal och prata med 30 nyanställda och liksom interagera med dem i en tredimensionell värld. Mm. Jag tycker inte att när jag sitter hemma vid skrivbordet och gör det på Zoom att det blir lika kul. Nej. Det får man vara villig att erkänna, för det fattas någonting i det. Men man får göra så gott man kan. Åsa, hur ser du? Hur bygger ni kulturen? Ja, alltså, på en massa olika sätt skulle jag vilja säga. Jag känner igen mig i mycket det som Rickard säger. Vi är ju också ett bolag som är byggt och har utvecklats under väldigt lång tid. Och där, men det jag skulle vilja prata om lite grann, det är att företagskultur översätts gärna lätt till bara en massa mjuka parametrar. Och det är klart att våra beteenden, våra typ av ledarskap, det bygger vår kultur. Men också hur vi arbeta tillsammans, vilka arbetsprocesser vi har, vad vi har för, alltså det som Rickard säger, vi slår på kameran här. Det bygger också kultur, hur vi kommunicerar, hur vi interagerar med våra kunder. En massa saker bygger företagskultur. Hur vi väljer att ha våra kontor, vad vi har för policies, vad det nu är, allt bygger kultur. Så det handlar ju om en massa val som bygger företagskultur. Och det tänker jag, det är ingen skillnad i den här miljön vi befinner oss nu och som jag då ser och tror att vi kommer befinna oss framåt på något sätt i något mer flexibelt sätt att arbeta, så handlar det om samma element som bygger företagskultur. Sen kanske man måste hitta andra metoder eller andra sätt att kommunicera på eller webbsända mer eller ringa upp sina medarbetare, ha andra typer av möten, onboarda på kanske både digitalt men också i andra typer av samtal. Så att jag skulle säga att det är exakt samma element, fast du måste titta på dina metoder och hur du agerar. Så att det är väl egentligen svaret på din fråga. Att man måste bara fundera på vad det eventuellt nya arbetssättet får för implikation på hur du jobbar. Att känna att man har en gemensam företagskultur och att ha fokus på att bygga den och att förstå vad man har för företagskultur och vad man vill förstärka kommer bli ännu viktigare. För det som vi har varit inne lite på och som jag tror är en stor fråga är att det här med lojaliteten och att man kan bli disconnectad när man sitter på distans och arbetar, det är, och det slår mot motivation och lojalitet så. Att känna tillhörigheten i en gemensam stark företagskultur där du vill tillhöra, det är en motkraft till att vilja flytta sig någon annanstans. Man kan ju säga, det är ju så, jag menar, för det som är med i företagskulturen och bygger det som sitter i väggarna, där är ju värderingarna, där finns ju grundvärderingar i. Jag skulle vilja fråga dig, Hanna, är det så att kommer det vara viktigare att matcha, så att säga, värderingar? Alltså, det är en sak att ha ett stark värdering och säga att medarbetare att det här är våra värderingar. Liksom, ska du jobba här så måste du förstå det här från början. Eller kommer det också vara viktigare framöver att faktiskt verkligen lyssna in vad medarbetarna har för värderingar och se om det matchar in i det här företagskulturbyggandet? Nej, men jag tror redan idag, och det var det även så att säga, innan pandemin, så tror jag att vi mer och mer letar efter arbetsplatser där det finns en värderingsgrund som vi kan koppla an till. Att det spelar en stor roll när vi väljer och att det också har en stor betydelse för hur attraktiva vi är som arbetsgivare. Och där kan man säga att det är klart att ska man styra mot alla medarbetares önskan och korrigera sin värderingsgrund därefter, så blir det ganska svårt i ett företag med 17 500 medarbetare. Däremot så kan man ju tänka sig att många
söker sig till en arbetsplats som har en värderingsgrund som ligger i linje med det man söker. Hörrni, ursäkta att jag nu hoppar in lite. Jag har ju klocka där uppe som jag måste titta på lite grann också. Och då har vi ju en tredje appfråga som vi tycker nu är också spännande att få er input på där ute. Så att återigen, ta fram mobilen och var beredda. För då kommer vi komma in på det vi nu ska se lite grann också. Och appfrågan lyder då egentligen, vad behöver ledare göra mer av framöver? Vi ska prata lite grann om det här. Vad är det vi kan ta med oss härifrån som vi ska tänka på i hur vi leder och vad vi kan göra mer av? Kanske komma in också på mindre av, men frågan här, vad behöver ledare göra mer av framöver? Så ta det lite grann och ge oss lite input kring det. Så kan ju vi också då fundera på, det är ju det här ledarskap, jag menar, ett av kriterierna för att bli årets vd, de tre kriterierna är ju enkelt uttryckt, det är ledarskap, hållbarhet och lönsamhet. Och ledarskap, det har vi uttryckt så att pristagaren har förmåga att leda människor och har genom sitt ledarskap fått människor att växa. Det kan ju definieras på väldigt många olika sätt, ledarskap. Och jag tänkte att vi skulle komma in lite grann på vad är, kan man säga vad ett gott ledarskap är? Kan man alltså definiera det? Jag tog faktiskt ett citat för jag tycker det är ett väldigt bra. Det är ju förra biskopen i Skara, Helge Brattgård, som sa att vara chef är en position, att vara ledare är en relation. Ni kanske har någon egen definition, eller vad ska jag säga? Vad är gott ledarskap? Vi har pratat om det, men kan man få ner det i några... Jag tycker att den där frågan är jättespännande, för jag har fått den hundratals gånger. Och det finns så mycket olika svar och sätt att formulera sig på. Jag tycker vi har pratat väldigt mycket om det goda ledarskapet här på en massa olika sätt. Men jag tänker att kommunikation och lyssnande, och som Rika sa, ställa de rätta frågorna, och bygga relation och tillit ihop med att kunna skapa den här tryggheten och riktningen så man förstår vilket sammanhang man är i. Det är väl egentligen det som är liksom det lätta. Sen skulle jag kunna prata om det goda ledarskapet i timmar. Men det ska vi inte göra. Nej, men att, och sen bara om jag får lägga till, men jag har redan sagt det. Och det handlar ju om att just använda sitt team. Och att göra det på ett sätt så alla känner att det är teamet och det är vi tillsammans som gör det här. Mm. Det är för mig också det goda ledarskapet. Och framgångsrika ledarskapet ska jag säga. Ja, tack. Rika, vad är det? Nej, men jag håller med om allting Åsa säger. Sen tror jag att det finns en del i ledarskap, i alla fall min erfarenhet, är också det att du måste också ibland våga vara väldigt tydlig som ledare. För att det är ju trots allt ett ansvar att vara ledare. Det är ett ansvar att medarbetare. Men jag kan ju uppleva ibland att många säger att jag vet inte riktigt vad chefen tycker eller ledaren tycker, eller jag tycker att det är otydligt. Så att tydlighet tror jag är jätteviktigt i det goda ledarskapet. Mm. Och det menar jag inte att man ska peka med hela handen. Men när väl beslut är fattade, saker ska göras, då måste det vara glasklart. För att det dåliga ledarskapet är om du som ledare lämnar en fråga som får tolkningsföreträde ut i hela organisationen. För då vet du aldrig vad som kommer tillbaka. Kan man säga att en del av tydligheten är att själv som ledare veta vad man tycker är viktigt och veta vad man står för och därmed signalera det på ett absolut sätt i sitt liv liksom, eller i sitt ledarskap? Absolut. Jag menar, vi som ledare ska vi ändå ha... Vi måste våga ha åsikter, vi måste våga tycka, vi måste peka ut riktning. Sen ska vi göra det tillsammans med andra, med ett gott ledarskap. Men det är inte allting i grupparbete. Nej, och sen jag tänker på det här med och jag tycker det är jättebra att du tar upp det, för det kan ju låta när vi pratar som att den här alltså, beslutskraften och tydligheten inte är viktig. Den är extremt viktig, och om man tittar på det som hände förra våren, då inträffade ju då skapades det ett behov där vi behövde med kraft fatta beslut och bestämma saker och vara väldigt tydliga för att skapa tryggheten och för att fortsätta liksom bygga upp den här tilliten till att men det här fungerar och här fattas det beslut. Jag känner mig trygg och det händer rätt saker runt mig som medarbetare. Så att jag håller helt med dig, Rickard. Härligt, hörni. Jag måste få fråga. Jag vet inte om jag var tillräckligt tydlig där för att ni skulle skriva in någonting. Det kan vara intressant att bara se vad som har kommit fram. Vad ni tycker att man borde ägna sig mer åt då som ledare framöver. Inkluderande ledarskap, tydlig kommunikation. Synas, vara mer delaktig och nyfiken ute i verksamheten. Att leda sig själv först innan du kan leda andra. Våga släppa kontrollen.
öppenhet och nyfikenhet, som vi har varit inne på här, också visa förtroende, bygga upp det ömsesidigt. Ett framgångsrikt ledarskap bygger på samarbete och teamkänsla. Tillsammans blir man framgångsrika. Kommunicera, lyssna och fråga. Det är fantastisk input vi får här, och vi har berört en del av de här sakerna och kan prata länge om det vidare. Jag ser det också som en tillgång till att få ta del av det här sen, för kanske vidare reflektion tillsammans på era arbetsplatser eller i något team där ni sitter och som ledare. Då kan ni ta upp den här diskussionen och hänvisa till den här morgonen, så fick vi en massa input och vi gav en massa input också. Vi ska komma till två frågor som vi ska få vara väldigt koncentrerade på. Mm. Och det ena är att om man nu ska ta ett grepp om ledarskapet i stort, jag menar i bolaget, vi säger att det här är viktigt, vi tror på det här nya med det här ledarskapet. Vad kan ett bolag göra i stort för att få ett grepp om sitt ledarskap? Och följdfrågan sen som ni kan sitta och få ge alldeles strax, det är också att ge kanske 2-3 konkreta tips på om det så är dagligt ledarskap eller ett ledarskapstips överhuvudtaget. Men om vi börjar med en varsin koppling bara snabbt till det. Vad kan ett bolag göra i stort för att få grepp om att ledarskapet är på väg här åt rätt håll? Så en sak handlar ju väldigt mycket om att faktiskt titta på vilken typ av ledarskap som man har och som är framgångsrikt i verksamheten. Och jobba med att tydliggöra det. Det är en sak. Och sen att faktiskt utveckla sina ledare. Och satsa på att faktiskt utveckla kompetensen i ledarskap. För det är ju en kompetens i sig. Mm. Även om det fortfarande är så att vi bygger väldigt mycket på att man har gjort en karriär kanske inom ett område. Och så blir man liksom frågad om att ta en ledarskapsroll. Så är ju ledarskap och att leda andra människor det är en kunskap. Så att just utveckla och jobba med ledarskapet tror jag är väldigt viktigt. Härligt. I stort, hur kan man få grepp om ledarskapet? Ja, men dels så tror jag att man måste naturligtvis, dels kan man göra mätningar, det låter lite tråkigt, men det är ganska viktigt. Men sen är det ju väldigt mycket, tycker jag, walk the talk. Liksom, medarbetarna gör som du gör, inte vad du säger. Sen är det ju naturligtvis utbildning, definiera ledarskap, lyfta fram förebilder som står för det ledarskapet du tycker är det goda ledarskapet eller företaget tycker är det goda ledarskapet. Och sen är det ju också inte ett projekt, brukar jag säga, att det här pågår 365 dagar om året, det är någonting som genomsyrar verksamheten hela tiden. Och så att jag tror att, och sen också när man pratar ledarskap, så tror jag ibland man glömmer bort att man måste också prata om medarbetarskap. Hur ska det liksom, vad är spelreglerna i vårt företag? Vilka är förebilderna? Så att det är utbildning varje dag. Härligt. Tack, Rickard. Hanna? Ja, men jag delar de åsikterna och tänker också att det handlar om, alltså, walk the talk för mig handlar ju också om att leva sina värderingar. Jag tror vi landar i det mer och mer, att vi vill vara i det värderingsbaserade och vi vet vad vi jagar efter. Och kan man då lyckats konkretisera det i sin verksamhet och faktiskt leva och agera de värderingar man säger att man står för, så blir man trovärdig. Och två, tre tips på slutet så här, som man kan ta med sig där ute, så får ni någonting här direkt också. Ja, men den ena delen är att forska på vad som skapar motivation. Det jag pratade om innan med purpose och utveckling och delaktighet. Och sen den andra som är väldigt konkret som jag gör och har gjort nästan hela min karriär, det är att när jag leder människor och har direktrapporterande och mitt team, så ser jag till att interagera med dem varje vecka. De jag inte har jobbat med intensivt under veckan, på fredagar så funderar jag på vilka jag inte pratat med. Och då ringer jag dem, så innan jag gått hem för helgen så har jag interagerat med alla som jag har nära mig i mitt team. Ja. Härligt. Rickard, 2-3 tips. Jag brukar få frågan, jag är ju mentor åt lite yngre chefer, då brukar de fråga så här, hur ska man vara så där. Jag brukar säga, beskriv din drömchef. Och då skriver de oftast liksom, ja, det ska vara delegerande, tillitsfull, tydliga ramar etc. Bra, brukar jag säga, var så då. Ja, och det kan ju vara en bra fråga att säga, så hur skulle jag vilja ha mig själv som chef, kan man ju säga. Det är lite grann det jag menar. Det är också ett sätt att tänka. Hur vill jag att en ledare ska vara mot mig? Ja, tack. Var kan man... Ja, men jag vill slå ett slag igen för det här med värderingsgrundat ledarskap och att hela tiden leva det. Det är nummer ett. Och nummer två tycker jag är det som vi egentligen började att prata om kring. Utbildning. Alltså att inte ta för givet att man kan leda under nya förutsättningar, utan att man faktiskt behöver, även som chef och ledare, verktyg och hjälp och tips för att göra det framgångsrikt. Hörrni, nu vill jag tacka er för att ni har varit, vilken härlig energi man får bara att sitta och prata om de här viktiga frågorna och det som känns att vi alla brinner för någonstans. Så nu ska jag förflytta mig fram bara för att få också göra ett kliv.
skojar. Ja, och nu har vi verkligen närmat oss slutet. Jag fick hoppa upp lite raskt här, för det var, kunde suttit länge och pratat om detta. Jag vill tacka er också för att ni har varit med här på morgonen. Hoppas att ni har fått med någonting att ta vidare och i det egna ledarskapet utöva. Som sagt var, vi kommer att återkomma efter sommaren med fler årets vd-webbinarier närmast den 9 september. Vi kommer att kommunicera närmare om det. Kom gärna ihåg att gå in och nominera en årets vd som ni tycker skulle vara värdig att få bli en årets vd på årets vd-webbsida. Och sen ser vi fram emot att ses i höst. Så att jag vill nu tacka er för idag och också önska er en riktigt härlig fin sommar. Så gå ut och ha en fin dag. Tack!